Trenden med ökad handel via nätet på bekostnad av handel i butiker har förstärkts ytterligare i Sverige under coronapandemin. 2020 ökade e-handeln med fysiska produkter med nästan 30% jämfört med året innan, till 150 miljarder kronor. E-handeln har blivit sockerbiten som både företag och kunder flockas runt. Men det finns fortfarande aktörer som tänker annorlunda. Här står jag med en liten söt kanin i husdjursföretaget Dogmans butik i Väla i Helsingborg. Och att jag är just i en butik, det är ingen slump, för Dogman har satsat stenhårt på senare år på öka den fysiska butiksytan genom förvärv och egen öppnande av en mängd nya butiker. Den grundläggande delen i det här handlar ju egentligen om att få våra produkter till marknaden. Vi ser en marknad som konsolideras och vi ser en ökad konkurrens totalt sett bland flera aktörer. Så att utifrån det där så handlar det om att hitta kanaler ut, och butiker och e-handel är ju två naturliga vägar framåt. Just butikerna då handlar ju väldigt mycket om för vår del då, att å ena sidan så tror vi ju på stenhårt på att det här med humaniseringen, att handel fortfarande kommer ske i butiker. Det är inte så betingande att köpa en pryl, om det är en hundleksak eller ett schampo eller vad det nu är, över nätet, utan det finns liksom en fascination att gå till butik. Det andra som vi också landat ner i är att vi tycker ju att utifrån en detaljhandel och en från butiksupplevelse så kan man leverera bättre på marknaden. Man kan ge konsumenten ett bättre erbjudande än vad som idag erbjuds. Och med de insikterna så har vi ju då landat ner i en butiksupplevelse som marknaden inte har sett tidigare. Det totala antalet fysiska butiker minskar stadigt i Sverige. Mellan 2017 och 2019 försvann över 2000. För Dogmans del har de senaste åren varit lyckosamma med en omsättningsökning på runt 10% varje år. Och med de framgångarna i ryggen har man det senaste året ökat antalet fysiska butiker från 7 till 26 i Sverige och Norge. Man går alltså helt på tvärs med utvecklingen i stort. Är det er bransch som är speciell eller gör alla andra fel? Rimlig fråga. Vad andra gör bör man kanske inte kommentera. Men jag tror så här, att kollar man på konfektion och hemelektronik och böcker och skor och allt det här, så har de sina utmaningar. Och det är kanske en lite mer rationell produkt. Den har ett litet annat betingat köpbeteende. Så att jag tror inte att de gör fel som gör det som de gör i de branscherna. Jag tror att det är en liten annorlunda verklighet och vardag vi står inför. Jag tror också att absolut e-handel och digitalisering kommer att öka väldigt mycket även inom vår bransch. Men tror att det kommer att finnas ett utrymme för butiker i lite större utsträckning än vad som finns idag. Tanken är att det ska finnas mer som lockar i butiken än varorna på hyllor och pallar. I Väla butiken finns förutom en del smådjur även en agilitybana och ett hundspa. Här klipper vi en pudel. Ja. Den kommer ungefär var tionde vecka att klippa här. Ja. En stamkund? Ja. Ska ni göra något mer än att klippa tassarna? Hon ska bada alldeles strax. Ah. Och sen ska hon fönas. Och sen ska man finklippa henne. Dogmans plan är att fortsätta växa genom fler fysiska butiker, och Pierre Olofsson är inte orolig för att det går för fort. Tvärtom ser han en fara i att det går för sakta. Det är klart att när man väl har satt an tempot så vill man ju hålla det, och det tror jag liksom är vår stora utmaning här. För efterfrågan ökar ju. Vi har fått en del publicitet kring det vi gör. Dels att vi öppnar butiker och dels att vi är husdjursbranschen. Vår utmaning är att kunna öppna och hålla tempot med produkterna till marknaden på det sättet som efterfrågas.